Book 2 94 94 94 Bağlaçlar 1 Konjunktioner 1 Konjunksjoner 1 Yağmur durana kadar bekle. Vänta tills det slutar regna. Vänta tills det slutar regna. Ben hazır olana kadar bekle. Vänta tills jag är färdig. Vänta tills jag är färdig. O geri gelene kadar bekle. Vänta tills han kommer tillbaka. Vänta tills han kommer tillbaka. Saçlarım kuruyana kadar bekliyorum. Jag väntar tills mitt hår är torrt. Jag väntar tills mitt hår är torrt. Film bitene kadar bekliyorum. Jag väntar tills filmen är slut. Jag väntar tills filmen är slut. Işık yeşil yanıncaya kadar bekliyorum. Jag väntar tills trafikljuset blir grönt. Jag väntar tills trafikljuset blir grönt. När åker du på semester? När åker du på semester? Jag tar till den da. Innan sommarlovet. Innan sommarlovet. Evet, yaz tatili başlamadan daha önce. Ja, innan sommarlovet börjar. Ja, innan sommarlovet börjar. Kış başlamadan çatıyı onar. Reparera taket innan vintern börjar. Reparera taket innan vintern börjar. Masaya oturmadan ellerini yıka. tvätta händerna innan du sätter dig till bords tvätta händerna innan du sätter dig till bords dışarı çıkmadan camı kapat stäng fönstret innan du går ut stäng fönstret innan du går ut eve ne zaman geleceksin när kommer du hem när kommer du hem Dersten sonra Efter lektionen. Efter lektionen. Evet, ders bittikten sonra. Ja, efter det att lektionen är slut. Ja, efter det att lektionen är slut. O kaza geçirdikten sonra artık çalışamadı. Efter olyckan kunde han inte arbeta längre. Efter olyckan kunde han inte arbeta längre. Efter det att han förlorat sitt arbete åkte han till Amerika. Efter det att han förlorat sitt arbete åkte han till Amerika. O Amerika'ya gittikten sonra zengin oldu. Efter det att han åkt till Amerika blev han rik. Efter det att han åkt till Amerika blev han rik. Book 2 95 95 95. Bağlaçlar 2. Konjunktioner 2. Konjunktioner 2. Kendisi ne zamandan beri çalışmıyor? Sen när arbetar hon inte längre? Sen när arbetar hon inte längre? Evlendiğinden beri mi? Sedan hon gift sig. Sedan hon gift say. Evet, kendisi evlendiğinden beri artık çalışmıyor. Ja, hon arbetar inte längre sedan hon gift sig. Ja, hon arbetar inte längre sedan hon gift Evlendiğinden beri kendisi artık çalışmıyor. Sedan hon gift say. Arbetar hon inte längre. Sedan hon gift sig arbetar hon inte längre. tandıklarından beri mutlular. Sedan de träffades är de lyckliga. Sedan de träffades är de lyckliga. beri seyrek dışarı çıkıyorlar. Sedan de har fått barn. går de sällan ut. Sedan de har fått barn går de sällan ut. Ne zaman telefon ediyor? När ringer hon? När ringer hon? Yolculuk sırasında mı? Medan hon kör. Medan hon kör. Evet, o arabayı kullandığı sırada. Ja, medan hon kör bil. Ja, medan hon kör bil. Kendisi, araba kullandığı sırada telefon ediyor. Hon ringer medan hon kör bil. Hon ringer medan hon kör bil. Kendisi, ütü yaparken televizyon seyre Hon ser på tv medan hon stryker. Hon ser på TV medan hon stryker. Candice ödeviller i när han musik dinliyor. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Gözlüm yoksa bir şey göremiyorum. Jag ser inget när jag inte har några glasögon. Jag ser inget när jag inte har några glasögon. Musik så pass gränslös är en sak jag förstår. Jag förstår inget när musiken är så högljudd. Jag förstår inget när musiken är så högljudd. När jag var nere, Allmıyorum. Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Yağmur jag yağarsa taksiye bineriz. Vi tar en taxi när det regnar. Vi tar en taxi när det regnar. Lotto da kazanırsak Bütün dünyayı dolaşırız. vi. reser jorden runt om vi vinner på Lotto. Vi reser jorden runt om vi vinner på Lotto. Yakında gelmezse başlarız. Vi börjar med maten om han inte kommer snart. Vi börjar med maten om han inte kommer snart. kitaplara bakmak ve en yeni versiyonu indirmek için www.book2.de'yi ziyaret edin. Book 2 96 96 Bağlaçlar üç. Konjunktur 3 Konjunktioner 3 3 Jag går upp så snart väckar klockan ringer. Jag går upp så snart väckar klockan ringer. Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. 60 olur olmaz çalışmaya son vereceğim. Jag slutar arbeta så snart jag blivit 60. Jag slutar arbeta så snart jag blivit 60. Ne zaman arayacaksınız? När ringer ni? När ringer ni? Biraz boş vaktim olur olmaz. Så snart jag har lite tid. Så snart jag har lite tid. Biraz vakti onur olmaz arayacak. Han ringer så snart han har lite tid. Han ringer så snart han har lite tid. Ne kadar çalışacaksınız? Hur länge kommer ni att arbeta? Hur länge kommer ni att arbeta? Jag kommer att arbeta så länge jag kan. Jag kommer att arbeta så länge jag kan. Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. çalışacağı yerde yatakta yatıyor Han ligger i sängen istället för att arbeta. Han ligger i sängen istället för att arbeta. Yemek pişireceği yerde gazete okuyor Hon läser tidningen istället för att laga mat. Hon läser tidningen istället för att laga mat. Eve gick i erde, mehanede Han sitter på krogen istället för att gå hem. Han sitter på krogen istället för att gå hem. Vildeem kadarila och burada oturior. Så vitt jag vet bor han här. Så vitt jag vet bor han här. bildiğim kadarıyla hanımı hasta sovitt jag vet er hans fru sjuk sovitt jag vet är er hans fru sjuk bildiğim kadarıyla o işsiz sovitt jag vet är er han arbetslös sovitt jag vet är er han arbetslös uyuya kalmışım yoksa takik olurdum Jag hade försovit mig. Annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hade försovit mig. Annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen. Annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen. Annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, annars skulle jag ha varit punktlig. Book 97 97 Balaçlar 4 Konjunktioner 4 Konjunktioner 4 Television açık olduğu halde o uyudu Han somnade fast TV-apparaten var på Han somnade fast TV-apparaten var på Geç olduğu halde O, då har kallt. Han stannade kvar, fast det redan var sent. Han stannade kvar, fast det redan var sent. Sözlästgivmis halde, o, gällmede. Han kom inte, fast vi hade gjort upp en tid. Han kom inte, fast vi hade gjort upp en tid. Televizyon açıktı. O buna rağmen uyudu. TV aparaten var på. Trots det hade han somnat. TV aparaten var på. Trots det hade han somnat. Geç olmuştu. O buna rağmen kaldı. Det var redan sent. Trots det hade han stannat kvar. Det var redan sent. Trots det hade han stannat kvar. Sözleşmiştik. O buna rağmen gelmedi. Vi hade gjort upp en tid. Trots det kom han inte. Vi hade gjort upp en tid. Trots det kom han inte. O sürücü belgesi olmadığı halde araba kullanıyor. Trots att han inte har körkort kör han bil. Trots att han inte har körkort kör han bil. O. yol Islak olduu halde, hizli gidior. Trots att det är halt kör han fort. Trots att det är halt kör han fort. O. Sarhoj olduu halde, biziklet le Trots att han är berusad cyklar han. Trots att han är berusad cyklar han. Onun sürücü belgesi yok. Buna rağmen araba kullanıyor. Han har inget körkort. Trots det kör han bil. Han har inget körkort. Trots det kör han bil. Yol ıslak. Buna rağmen çok hızlı gidiyor. Det är halkigt. Trots det kör han så so fort. Det är halkigt. Trots det kör han så so fort. Kendisi sarhoş. Buna rağmen bisiklet ile gidiyor. Han är berusad. Trots det cyklar han. Han är berusad. Trots det cyklar han. Kendisi universitetet okudu halde iş bulamıyor. Hon hittar inget arbete trots att hon har studerat. Hon hittar inget arbete trots att hon har studerat. Kendisinin ağrıları olduğu halde doktora gitmiyor. Hon går inte till läkaren trots att hon har ont. Hon går inte till läkaren trots att hon har ont. Kendisinin parası olmadığı halde bir araba satın alıyor. Hon köper en bil trots att hon inte har några pengar. Hon köper en bil trots att hon inte har några pengar. Kendisi üniversite okudu. Buna rağmen iş bulamıyor. Hon har studerat. Trots det hittar hon inget arbete. Hon har studerat. Trots det hittar hon inget arbete. Onun ağrıları var. Buna rağmen doktora gitmiyor. Hon har ont. Trots det går hon inte till doktorn. Hon har ont. Trots det går hon inte till doktorn. Kendisinin parası yok. Buna rağmen bir araba satın alıyor. Hon har inga pengar. Trots det köper hon sig en bil. Hon har inga pengar. Trots det köper hon sig en bil.